Jag frös. Jag hade inget att leva. När månader blev till år. När jag måste dra min kropp närmare till mig. Jag måste ana en blå strimma. Under alla lager av svärd. Vid barnvagn låg ett omkullar. Tungt och kallna. Svart, svartare än svart. Låg det på sidan. Tåliga och små. Måste de växa till sig på sina skälkar? Och slagit ut till en blå rymd.